Musikguiden i P3 Session. Direkt från Radiohuset i Stockholm. Programledare Jonna Li. Välkomna till Musikguiden i P3 Session som ikväll har med sig våren och tillhörande soundtrack. Vi och vår underbara publik syns live på webb-tv ikväll. Gå in på sverigesradio.se och klicka dig vidare där för att kunna se oss live. Ikväll får vi komma närmare en artist som kom till Sverige ifrån Molde i Norge för dryga 10 år sedan. Här har hon byggt sig en stadig karriär som en av våra främsta sångerskor och låtskrivare. Med senaste skivan It All Starts With One har hon utvecklat och förtydligat sitt uttryck. Vi är mycket glada att ha henne på scenen här ikväll. Ge all er kärlek till Ane Brun! Just talk to you.
Everything comes from something. It all starts with one. It all starts somewhere. It all starts with one. Nothing comes from nothing. It all starts with one. First everything is dry. Before the dew and the drops they are. And the rain starts falling down. Then comes the flood. The flood. Let's ride the flood. The flood. The flood. We all start somewhere. We all start. Everyone comes from something. We all start with one. We all start somewhere. We all start with one. No one comes from nothing. We all start with one. First everything is quiet. A breath of air from lips and tongue. From heartbeats, revolution from dreams, revolution from dreams, revolution from dreams. It all starts somewhere. It all starts with one. Everything comes from something. It all starts with one. Starts with one. Thank you.
Ane Brun med låtarna These Days, One och Worship, som på senaste skivan är en duett med José González. Glöm nu inte att gå in på webb-tv så ni får se Ane alldeles levande här bredvid mig. Vi ska prata lite med henne om en liten stund när hon har fått ett glas vatten. Först lyssnar vi på en faktaruta om Ane. Ane Brunvoll är uppvuxen i kuststaden Molde i Norge med mycket musik i hemmet. Hennes mamma är jazzsångerska. För drygt 10 år sedan flyttade Ane till Sverige och sedan dess har hon släppt 8 skivor. Ane driver också en egen skivetikett och är engagerad i nätverket No More Lullabies som uppmärksammar klimatförändringsfrågan. Förra året turnerade Ane med både Ani DiFranco och Peter Gabriel. Två personer som har betytt mycket för Ane musikaliskt. Om en månad är det turnédags för Ane igen och med start på Cirkus i Stockholm ska hon och bandet sen vidare ut i Europa och Nordamerika. Välkommen hit, Ane Brun. Tusen tack. Hur mår du? Bra. Upp i varv efter att ha spelat. Man blir lite så här... Jag förstår det. Det känns lite som att avbryta en fantastisk spelning med en massa prat. Men det är också intressant. Det blir kul. Vad ser du mest fram emot med att åka ut och spela igen? Jag ser fram emot att, alltså helt allmänt att spela. För jag har så roligt nu som jag inte haft förut att spela. Jag har alltid haft kul att spela, men nu är det ännu roligare. Det kunde bli ännu roligare. Varför är det roligare? Jag vet inte. Jag har liksom spelat i många år nu ute på vägarna och spelat in plattor och så. Det är som att man har kommit till en punkt där man kanske... erfarenheten och talanget har fått mötas någonstans. Att man har kommit till ett potential i det man gör. Att man vågar verkligen... jag vet inte. Man blir modigare och lekfullare på samma gång. Leken mer och roligare. Liksom. Hur är en klassisk Ane-turné för er? Det är ditt band. Är det en brakfest eller en hälsoresa mera? Närmare hälsoresa än brakfest. Men vi har... Det är ganska... Många av oss som turnerar tillsammans har varit ute ganska mycket på turné. Och jag tror att vi har liksom kanske festat av oss det värsta turnépartajandet. Så jag tror att vi njuter av att liksom känna oss ganska pigga dagen efter när vi ska spela. Så. Jag tycker din senaste skiva, It All Starts With One, är klädd i mera färg och dramatik. Både ljudmässigt med mera rytmer och vokalt också. Men även visuellt, man ser dina videos och skivomslag. Så jag upplever någon form av kreativ accelerering. Hur upplever du det? Jo, jag tror nog att det fick ett väldigt stort utlopp på den plattan. Nu var det liksom ganska många år emellan min förra studioplatta, Change of the Seasons, och den här. Så jag hann liksom göra jättemycket saker på de åren som liksom hade någon följt mig bredvid hela tiden, så kanske det här steget var väldigt, väldigt naturligt. För att jag har gjort så himla mycket andra saker liksom som inte syns. Jag har turnerat och hållit på och samarbetat och sådär. Så för mig kändes det inte så dramatiskt. Och jag hade verkligen tänkt ganska tydligt att jag skulle ha mer trummor och mer dansvänligt. Alltså, inte dans kanske, men mer rytmiskt liksom. Och släppa in mera andra grejer än bara så att tvihålla på en gitarr och ingen får komma hit och spela trummor mellan de här gitarrsträngarna, för det gör jag. Så jag lite öppnade upp lite mer och vågade släppa kontrollen mer, och det ville jag. Jag ville gå in i studio och säga så här: nu, här är en låt. Har ni något att komma, hur vill ni att det ska vara? Liksom, att man liksom... Det känns väldigt mycket som att den plattan skapades mycket där och då i studio med de här musikerna och producenten Tobias Fröberg, att vi liksom skapade soundet där. Ja, med dig på scenen har du en massa fantastiska musiker. Och på piano finns Martin Hederos som också spelar klaviatur med Soundtrack of Our Lives och Hederos och Hellberg bland annat. Martin, han är här. Finns han här bakom? Ja, kom hit så får vi prata med dig. Vi har något som även rör dig nämligen. För 10 år sedan så var Martin på besök hos P3 Demo för att recensera lite nya artister. Ja. Nej, det här är sant. Vi har rotat. Och då fick du lyssna på en låt inskickad av en norska som studerade musikvetenskap i Uppsala. Vi ska höra hur det lät när Pelle Moeld och du pratade. How would it be if I was very, very small, walking around on your body,
take a field trip down your spine. Get inside your mind. Find out what makes your eyes shine. I will swim through your veins. Camp out where your heart pumps. Discover its most precious fuel. When you're nice, when you're cruel, what arouses your blood at night? Very, very small, walking around on your body. Take a field trip down your spine. Get inside your mind. Find out what makes your eyes shine. En liten kort och koncis melodi om hur det skulle vara om man var så extremt pytteliten att man kunde simma i en annan människas vener och se genom hennes eller hans ögon. Här var Ane Brun, eller Ane Brun kanske hon heter, med The Explorer. Anne kom nämligen från Norge, hon är 25 år och uppväxt i Molde på Norges västkust, skriver hon i ett brev som jag fått. Det står så här: för tillfället så studerar jag musikvetenskap B i Uppsala, där jag har varit i ett år. Dessförinnan har jag också bott i Oslo, Barcelona och Bergen. Jag fick en gitarr när jag var 20 och började då med att lära mig Annie DeFranco och Ben Harper låtar, och så småningom började jag också sjunga. För 3 år sedan så kröp jag sakta men säkert ut ur sovrummet, och samma sommar så spelade jag på gatorna i Barcelona, men gjorde också några spelningar i Bergen med mitt gamla band Damsels in Distress, skriver alltså Anne Brun. Och Martin Hederos. Ja, det är, man blir lite impad. Det är liksom otroligt egensinnigt gitarrspel till exempel, och rösten är också, och kan man tänka på Betha Orton och en tjej som fanns på 70-talet som jag inte kommer på vad hon heter, som låter som, eller som Betha Orton måste jag lyssna på. Som, men i alla fall då, kanske blir att jag kan tycka att det, rösten är så pass extrovert och att det kan bli lite påfrestande, men det är oftast bara bra, då sätter det sig liksom, får man ha sånt avtryck. Jag tyckte det var väldigt bra. Jag skulle höra mer. En applåd för Martin Hederos. En liten grillning här, måste man ju säga. Men hur känns det här? Minns du det här? Inte alls. Tyvärr. Har ni spelat den här jag minns, låten? När jag hör min kommentar så minns jag att jag satt där och att jag, ja, att jag diggade. Anna, kommer du ihåg det här? Ja, jag kommer väl ihåg det här. För det var, jag tror, första gången jag spelades på radio i Sverige. Så jag blev helt pirrig och glad när jag hörde den här på radio. Och det där efteråt. Så jag kommer ihåg liksom känslan när jag hör Pelle prata där. Så. Spelar ni den här låten? Nej, den här har jag faktiskt aldrig spelat med bandet. Jag spelade det första kanske året jag spelade, så, men inte... Det är en liten demolåt som jag inte har släppt, tror jag. Det hade annars varit väldigt spännande. Om ni hade gjort det. Ja. Och det här hade legat i luften helt outtalat. Men hur började ni jobba tillsammans? Oj. Kommer du ihåg? På en samling som du gjorde. Ja. Var det där första gången? Ja. Ja. Så var det. Martin pratade om din röst som... i det här inslaget, Anne, som väldigt extrovert. Hur ser du på det? Jo, men det är den ju. Absolut. Jag vill inte något annat heller. Det är det jag försöker vara, ett starkt uttryck. Jag hör ju också när jag hör den här demon att det är fullt ös hela tiden. Jag skulle kanske ha nu idag haft en annan dynamik faktiskt. Det hör jag nu. Men det är ju liksom 10 år senare. Så. Men jag tycker att röster är ju väldigt känsligt. Och jag tror att en sån röst som min kan vara en sån röst som man verkligen kan inte gilla också, för att den är så extrovert. Så jag är så själv som lyssnare, att det finns vissa röster som blir för mycket liksom. Vad har du för vokala förebilder? Jag tror att jag är väldigt påverkad av min uppväxt. Jag lyssnade jättemycket på kvinnliga jazzsångerskor när jag växte upp, jättemycket.
Så jag tror, när jag hör på mina melodier och allt jag har skrivit, så hör jag liksom att jag kör lite så här Ella Fitzgerald, små swingar på grejer och saker. Att jag liksom, jag har sjungit det så mycket hemma för mig själv. Att jag tror att de melodierna har liksom fastnat väldigt mycket. Och sen annat, de senare åren, liksom pop och alternativa röster. Du turnerade med Peter Gabriel och hade en stor del i hans konsert faktiskt. Du var både förband och han bjöd också in dig i sin konsert. Jag hade en kompis som såg er i London som sa att det var helt fantastiskt att just han gav dig så mycket plats. Hur var det att sjunga Kate Bush del i Don't Give Up med Peter Gabriel? Ja, helt magiskt varenda kväll. Verkligen helt fantastiskt. Sen det refränget är så vackert. Att få spela det varenda kväll framför tusentals människor med en... med min ansikte så här närbild på 12 meters LED-skärm. Det är så kanske det största egotrippet man kan få. Men det var rent alltså med orkester. Liksom. Alltså det är en sån magisk upplevelse. Och folk älskar den här låten så mycket. Och hon har inte spelat den på många år. Så när de hör att det är den så blir det en helt magisk stämning. Liksom. Berätta hur ni kom i kontakt. Jag spelade på en konsert i Norge 2005 som var i Mandelas HIV-fond, vad ska man kalla det, foundation i Norge. Och då var det väldigt många stora artister som spelade. Han var där. Och när jag hade gjort min lilla trelåtars set så kom jag ner från den här stora scenen. Och så kom det bort en man till mig och liksom tog mig på axeln och sa, great set. Så här. Och så insåg jag att det var Peter Gabriel och jag har ju verkligen lyssnat på honom sedan jag var 10 år gammal. Liksom. Så jag blev väldigt, väldigt glad och tog med mig den historien liksom, i flera år efteråt. Så här, gud, Peter Gabriel, titta om det här gjorde, vad roligt. Så. Och sen så fick jag ett mail i 2010 på februari typ. Helt plötsligt ett mail från hans liksom, närmaste arbetare. Så vill du följa med på turné och sjunga duett och förband och sådär. Det är sånt som inte händer. Fantastiskt. Vi lyssnar på Peter Gabriel med Salisbury Hill i P3 Session. Salisbury Hill i musikguiden i P3 Session som han skrev efter att ha hoppat av som sångare i bandet Genesis på 70-talet. Nu är det dags för nyheter och vi är strax tillbaka mer med den förtjusande Anne Brun om en liten stund. Det här är P3 Sveriges Radio och vi älskar ny musik. Nu blir det ekonyheter.
Välkommen till P3. Sveriges Radio. Nu fortsätter Musikguiden i P3 Session. Direkt från Radiohuset i Stockholm. Programledare Jonna Lee. Välkomna tillbaka till vår första vårsändning av Session i Stockholm, Studio 4. Vi kompletterar ljud med webb-tv ikväll. Missa inte det, gå in på vår hemsida sverigesradio.se. Klicka dig vidare där till Musikguiden och Session. Våran hedersgäst ikväll har blivit en akustisk tungviktare med hela 8 album i ryggsäcken. Hon släppte sin senaste rosade skiva It All Starts With One i höstas och åker snart ut på en stor turné i Europa och i Nordamerika. Applåder för Ane Brun. Bye.
this voice? Is it calling? Is it calling? It's your choice, she said. Take all that gold. Is it calling? When you're all alone in your own sweet home, is it calling? This voice, is it calling? Thank you.
this movement wherever they go. I must follow these movements wherever they go. I'm caught in your undertow. Caught in your undertow. I've been trying so hard, I've been out here so long. I've been trying so hard, I've been swimming so long. I'm caught in your undertow. Caught in your undertow. Take me out to sea, away. What's up or what's down out here? I'm caught in your undertow. Caught in your undertow. Take me out to sea. I'm caught in your undertow.
Arne Brun live i Musikguiden i P3 Session med låtarna Words, This Voice och Undertow. Ni som tittar på oss på webb-tv ser också Arnes band som har dubbla trumset och flygel, keyboards och lite elektroniska inslag och cello. Fantastiskt är det. Arne, nu är det dags för en stor utmaning som vi har peppat inför ganska länge. Här gäller det att vara spontan och kreativ i väldigt små medel. Vi har en stor anslagstavla här med en massa kylskåpspoesi på. Har du blivit utsatt för den här typen av underhållning förut? Någonsin natt, tror jag. Har jag varit med om det? Du ska alltså på mycket kort tid, 4 minuter, skriva en låttext med hjälp av kylskåpspoesi. Ni vet den här klassiken när man diktar med kylskåpsmagneter. Här kommer Micke som jobbar på P3 Umeå. Kom hit, Micke. Tack så mycket. Hej. Hej. Du ska berätta om vad som händer i nästa vecka när ni sänder Umeås första session någonsin. Ja, premiär för första gången i samband med Umeå Open-festivalen som är nästa vecka i Umeå. Så kommer vi att sända session direkt från Ersboda Folkets hus. Och det kommer att vara med Mohammed Ali och Cleo, Umeås egen hiphopdrottning. Låter jättebra, tycker jag. Yes. Ane, när du knoppar text så ska vi lyssna på Mohammed Ali. Känner du dig peppad inför det här? Mycket. Tror du du får ihop det? Ja. Det finns inga begränsningar, inga regler, bara en tidspress på 4 minuter. Vi kör. Vi kör igång. Jag försöker fixa bara för dagarnas magen kurrar så. Börjar under dem men fortsätter vår rulla på. Blå gubben under de unga, de tunga undan går. Finner buggar i systemet, problemet jag börjar få. Lärde mig att hassla, få tid i morgon hassla. På sena kvällar i källan, de såg mig alltid hassla. För storebroden gjorde det och om du inte tror på det, så gjorde även lillebroder det, vi alla hassla. Hey, jag har en gåva här, jag är en sådan själ. Jag har en låga här, ser du då förmågan här. Jag tänker dra om du inte ger mig någon skäl. Men har det bra, men jag hoppas att ni får det här. Här, här, för här gäller det att skaffa jobb. För om du inte skaffar noll, kanske bäst att hassla på. Ja, du fattar vad jag menar. Låt oss haffa dessa sena brorsan, hej, hej. För jag är ingen postkodsmiljonär. För postkoden är postlån, är det alternativ. För då blir miljonär. Miljonär, miljonär. Skaffa dig en penna och skriv. För jag är ingen postkodsmiljonär. För postkoden är postlån, är det alternativ. För då blir miljonär. Miljonär, miljonär. Dagen då jag blir en MC, jag blir en miljonär. Och jag lovar och svär att någon dag de kommer veta vem jag är. De sa till mig jag kommer aldrig någonsin kunna bli nå. Kolla på mig nu bro, min mamma hon är skitstolt. Och jag lovar och svär att en dag de kommer veta vem jag är. De sa till mig du kommer aldrig någonsin kunna bli nå. Kolla på mig nu bro, min mamma hon är skitstolt. Sidan av stan, det gräset inte grönt. Det gräset gör dig hög. De äldre visar vägen så du lär dig som du bör. Ta smällen om det kräver då det även om du dör som du säkert hör. Men jag var smartare än så. Profilen var tillbaka och låt skapa de mål jag nu snart börjar nå. Börja tiden då när tjejer hade vita tajt svarta string. Jag var killarna med fila Nike flaska bring. Bra med rimmen, det skapar lite hype omkring. Tajta rim, stilen den var nice så de bajtade min. Några föll av scenen så de bröt benen. Nu ser de oss på löpsedeln, klart de vill nog skina fort. Börja glida stort, rena fantasin. Svepa visa kort, leva på kredit, snälla köp sedel. Ingen proffs på det, då blir postrådet alternativ för att bli rik. För jag är ingen postkodsmiljonär. Från postkoden där postrån är ett alternativ för att bli miljonär. Miljonär, miljonär, bror jag måste skaffa en deal. För jag är ingen postkodsmiljonär. För postkoden är postrån är det alternativ för att bli miljonär. Miljonär, miljonär, dagen då jag blir en MC, jag blir en miljonär. Och jag lovar och svär att en dag du kommer veta vem jag är. De sa till mig du kommer aldrig någonsin kunna bli nå. Kolla på min duk och min mamma hon är skitstolt. Och jag lovar och svär att någon dag de kommer veta vem jag är. De sa till mig jag kommer aldrig någonsin kunna bli nå. Kolla på mig nu bro, min mamma hon är skitstolt. Direkt till fas 2, vad som kvarstår. Att bevisa vad du kan måste vara på. Jag bevisar min talang, något jag bra på. Avstå, om du inte kan, du kan avgå. För till en MC på vems bit jag slaktar. Säg mig vem är vassast och vems stil du baxar. Jag gav mitt liv för, sliten och livlös. Evig, för att varje mening blir tidlös. Det är lätt att känna av det, man blir pengar galen. Kriminella barnen väntar de så sällan har det. De skiter i konsekvenser, agresser. Jag har pengar snabbt, utan ängla fack. Dagslönen inkasseras in på en enda kvart. Han siktar mot siffror med 6 nollor efter. Fifflar sin business, han lever nu. Mohammed Ali med, du åker inte ur. Jag ser ger en ur. Ingen postkodsmiljonär. För postkoden är postlån, är det alternativ. För då blir miljonär. Miljonär, miljonär.
skaffa dig en penna och skrik. För jag är ingen postkodsmiljonär. Från postkoden där postrån är ett alternativ för att bli miljonär. Miljonär, miljonär. Dagen då jag blir en MC, jag blir en miljonär. Och jag lovar och svär att någon dag någon kommer veta vem jag är. Någon sa till mig jag kommer aldrig någonsin kunna bli någon. Kolla på mig nu bro, min mamma hon är skitstolt. Och jag lovar och svär att en dag du kommer veta vem jag är. Då sa till mig du kommer aldrig någonsin kunna bli någon. Kolla på mig nu bro, min mamma hon är skitstolt. Mohammed Ali, postkodmiljonär. Man kan vinna biljetter till session i Umeå som alltså går av stapeln nästa vecka för första gången. Och man kan också vinna biljetter till Stockholm veckan därefter då Caligula och Little Jinder kommer hit och spelar. Publiken väntar spänt på att höra Arne Bruns låttext som är skriven av kylskåpspoesi. Vi på redaktionen kom fram till att det här skulle bli vårt nya återkommande inslag. Arne är vårt första offer alltså. Det här kan man se live ikväll om man kollar på webb-tv just nu. Arne, hur har det gått för dig? Alltså, man är lite där var den. Jag letar efter rätt pronomen. Så, nu går det att göra rätt grejer här. Det var lite svårt för man hittar liksom inte rätt grammatik så då står man fast. Men ja, det får bli någon liten kärleksvers. Det är ju himla många ord att välja mellan. Du har lyckats plocka ut en fin liten skara här. Uh-huh. Hur ska du lösa det här? Ska du sjunga det kanske? Ja, vi kan göra det. Får du något komp? Jag måste ha en gitarr. Har du någon som kompa? Ja, ska du hålla gitarren? Inte gitarren, men ska du hålla micken? Ska vi koppla upp gitarren också? Eller ska vi köra akustiskt? Kör akustiskt och så kan jag micka upp med min mick. Håller min du mic. Ja. Jag kan inte hålla den. Du sjunger i den och så mickar jag gitarren. Ja, vart tog låten vägen? Ja, okej. Nu står Micke, producenten i Umeå här med, hade vänt sig om. Det här är kärlek på hög nivå kan jag säga. Improviserad. Tro, dröm och känn. Undra, sakna, vurma när ditt ansikte vill finna min famn. Tro, dröm och känn. Undra, sakna, vurma när ditt ansikte vill finna min famn. Applåder! Mycket imponerande, Arne. Bra jobbat! Vi måste ge den här låten en titel nu. Vad sa du? Vi måste ge din låt en titel. Vi måste döpa vad den. Vad ska heta? Ja. Vurma. Vurma. En stor applåd för Arne. Det var fantastiskt. Om du, Arne, fick lägga till ett ord i biblioteket till nästa vecka. Ja, vad skulle det vara för ord då? Så gör vi en magnet av det ordet. Vargtimmen. Vargtimmen. Jättebra. Liv, du fixar det. Producenten, hon kommer trycka magneter. Hur viktiga är texter för dig? De är jätteviktiga för min musik. Jag är en sån där lyssnare som måste skärpa mig och höra på texter. För musiken tar liksom all uppmärksamhet. Så jag måste så här, nu Anna, lyssnar du. Och så läser du och så får du in det. Liksom. Men själv när jag sjunger mina egna grejer och gör mina grejer så är det jätteviktigt. Och det är, jag tror att jag sjunger så mycket från mig i min själ. Så om inte jag skulle tro på det jag säger så skulle det kännas väldigt svårt. Så det är viktigt att det är bra följer mig då. Hur tänker du kring att förmedla budskap med texter? Är det viktigt för dig att använda utrymmet du har för att påverka andra? Jag känner inte att man har något ansvar så. Jag tror att det får nog vara en var och en privatperson vad de känner sig engagerade i. Jag tycker inte liksom man kan kräva av en konstnär att man ska göra det. Det måste liksom, för det måste ju komma från rätt äkta ställe. Alltså när man kommer från
annars blir det inget bra heller. Alltså det måste vara något som man verkligen tror och vill säga. Och jag tycker det är ganska svårt ibland att skriva texter som handlar om samhället och sådana saker. Det är liksom svårt att hitta poesin i det, tycker jag. Men jag vill gärna, så jag kommer att försöka mer. Jag vill gärna att, alltså själv vet, tycker jag så mycket om musik som påverkar mig på ett bra sätt. Så jag vill ju gärna också kunna göra det på något sätt. Vissa lyssnar inte alls på låttexter och andra lusläser konvolut för att liksom förstå poängen med vad artisten menar. Vilket passar bäst in på dig? Nej, det är absolut den som inte hörde först. Jag måste skärpa mig. Tack så mycket. Strax blir det lyssna frågor, så du får stanna kvar här på scenen. Det här är P3. Vi älskar ny musik. Connor Maynard, Can't Say No. Marcus Krunegård, Askan är den bästa jorden. Det är så nu på fredag får besök av Caroline af Ugglas i Hollywood Radio. Den här jävla sångare. Vi kommer köra en par röstövningar för alla jävla gubbjävlar hemma som undrar hur gör man. Hon ger sina bästa dubbningstips för alla kärring som ska dumpa en gubbe. Och vi snackar om skor. Fredag 16:08 i P3. Hollywood Radio. Lilla Alfred. Tjushi! Välkommen till P3. Sveriges Radio. När man tävlar om biljetter till session så får man också skicka in en fråga till artisterna som är här och spelar. Och har man tur så får man chansen också ställa frågan live. Ikväll har jag 4 stycken fina lyssnare som vill fråga Anne en massa saker. Hejsan, Helene Hedström. Hej. Vad vill du fråga Anne? Jag vill fråga. När du har skapat en ny låt, känns det viktigt att någon annan får höra den låten, eller finns det vissa låtar som du kan vara nöjd med att ha för dig själv? Bra fråga. Det är nog viktigt att den ska ut någon gång och hälsa på världen. Det är det nog. Absolut. Varför det? Alltså sitta och skriva och liksom vara i låten själv, den väldigt introverta fasen, liksom, den är ju väldigt givande på sig. Det tycker jag verkligen, att det är en härlig grej. Liksom. Jag och min låt hänger och dricker kaffe. Men sen blir man lite så här stolt. Man vill ju visa upp det man har gjort och vill kommunicera det. Och lite poänget med det man håller på med, känner jag. Att det handlar om att kommunicera och inte bara för sig själv. Så känner jag. Jag tror ganska många, alltså säkert andra som sitter totalt nöjd med att spela för sig själv. Men jag vill att någon ska höra. Vem är den första du spelar en ny låt för? Det är Micke Gustafsson, min manager och jobbat med alla år. Han får gärna också de här skisserna där jag bara du vet, finns bara skojord. Händer att han har makten att steka en låt som du tycker är han bra? Han har inte makten, men jag uppskattar väldigt mycket vad han tycker. Tack så mycket. Therese, ditt efternamn. Ja, det är klurigt. Ja. Pietile. Tack. Vad vill du fråga, Anne? Anne, har du någon skämslåt? Som ligger i lådan någonstans, eller? Som jag gillar. Som kanske så här, går dammsuger till hemma för dig själv. Jag skäms inte över det jag tycker om i sig. Alltså, om det är en dålig låt, det får jag tycka om det i sådana fall. Det är svårt att känna efter så här snabbt. Nej, vad jobbigt. Therese, jag ställer samma fråga till dig så länge. Gud, vad skönt. I didn't see it coming. Nej, jag har suttit och klurat här och det enda jag kunde komma på, för att det var ganska nära in på, fast jag lyssnar inte riktigt ens på det, men det är så här Sean Banan låtarna. Ja, just det. Men jag blev ju lite peppad av honom på Melodifestivalen, måste jag säga. Jag blev så här glad liksom. Kanske det är suger bra. Inte till honom. Det skulle jag inte göra, tror jag. Så jag har ju nu några bättre svar faktiskt. Tack så mycket, Therese. Disa Krossnäs. Ja. Hej. Hej, trevligt.
Jag tänkte fråga dig, jag vill först och främst säga att jag tycker att du är en artist med fantastiskt mycket integritet. Det har jag alltid beundrat väldigt mycket hos dig. Men jag tänker i förhållande till dina texter så är de ofta, för mig åtminstone, väldigt intima. Och jag undrar, när du står och framför de här, om du någonsin känner att du går över någon sorts privat eller personlig gräns där du känner att där gick jag för långt, där blev jag för blottad, så att säga. Det är så här att vissa gånger när jag spelar, kanske speciellt om jag spelar engelsktalande länder där man vet att engelskan går rakt in i, det finns ingen liksom väg emellan, eller så här, ett språkvägg, så kan jag ibland lyssna på mina ord och bara, oh, wow, vad är det står och sjunger, lite så. Men det är väldigt, väldigt sällan att jag känner, och då kan jag rodna lite för mig själv. Jag tror alltså väldigt många av mina texter är väldigt intima. Och samtidigt så säger de väldigt lite om egentligen vad det handlar om. Så det är ju så att jag tror det är ganska svårt att säga så här, läsa en text och säga så, ja, hon har varit med om det där och det där. Oj, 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 stackars. Du vet, det ska vara så jobbigt. Men jag tror det är så här, för väldigt många är tagna ur en, jag skriver liksom, jag plockar ur en liten skiva av mitt liv. Så här, och sen så tittar jag på det och så, okej. Här vill jag förstå bättre. Och så gör jag en slags karta av poesi av den, det ögonblicket eller den perioden i mitt liv eller vad det handlar om, det mötet eller vad det är för någonting. Ibland kan det vara ett möte med mig själv också, väldigt mycket. Så någonstans så plågar det mig inte. Jag tror inte att folk kommer så nära att det skulle kännas som att jag går över en gräns. Det tror jag inte. Nu med svaret, Lisa. Absolut. Tack för det. Tack. Jessica Lövgren. Ja. Hej, välkommen hit. Hej, tack. Hej. Jag undrar hur du brukar känna dig efter en spelning. Om du är fylld av energin eller om du kanske känner dig lite tom efter att du har gett så mycket. Det är lite olika och det blir annorlunda med åren, tycker jag. I början, första åren, så blev man alltid väldigt liksom, hög av adrenalin och väldigt så här, endorfinkick nästan. Så man nästan blev lite bakfull av det efter dagen efter, av endorfiner. Nu är man liksom, nu kastar man sig inte lika mycket in i jobbet som man gjorde. Nu är det mer, nu har man liksom så mycket verktyg och så här, så man går in och nästan, inte som en skådespelare, men liksom man går in och gör någonting som man kan. Och sen efteråt så känner man om man har varit där. Ofta tycker jag, när jag pratar med mina kollegor, artistkollegor och musiker och så känner man själv att ett gig är bra när man är närvarande oftast. För att när man har kommit upp på ett nivå där man faktiskt nästan inte spelar fel, man liksom är alltid rätt, så är det ganska viktigt för mig att vara närvarande under gigget, att jag inte liksom finns i rummet och inte är någon helt annanstans i huvudet. Då kan jag njuta verkligen av att spela, och när jag går av scen då så är jag nöjd med ett gig för att jag känner att jag har varit där. Och motsatsen kan vara att man verkligen inte är nöjd för att man känner att jag var inte närvarande idag. Även om ingen ska kunna märka någonting så känner man själv att... Så det är, väldigt olika faktiskt. Och vissa kvällar fortfarande så kan man bli helt extas. Där man känner att det verkligen var så här... Åh, gud, vad det roligaste ut på flera månader liksom. Så det är verkligen väldigt olika. Och jag har fortfarande de här fantastiska topparna, de kommer ibland också. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack till lyssnarna. Nu anar det dags för dig att ta plats på scenen igen. Yep. Så jag skäl den gula, fula micken och så får du sjunga i din fina mick istället. En stor applåd nu för Arne och hennes band som jag tar en ny presentation av igen. Jenny Abrahamsson, fin artist också här på keyboard och slagverk. Sång också. Linnea Olsson på cello, bas, percussion, sång. Ola Hultgren på trummor och slagverk. Mikael Häggström på trummor. Och den fantastiska Martin Hederos på piano. Arne Brun! Is it still there?
Is this the love that you missed? What's happening with you and him? Are you looking for each other or your old selves again? Walking on old paths and heavy dust. Is this the love that got lost? What if you don't know? What if you just let time show? Is it worth it? Is it insane when love pulls away again? Can you get yourself together? Myself go, to let myself flow is the only way of being. There's no use telling me, there's no use taking a step back from me. Oh.
There's no use taking a step back, a step back from me. Yeah.
the last time you were. Här kommer den sista låten nu. Tack för att ni har lyssnat så fint. Thank you.
Arne Brun med What's Happening With You And Him, To Let Myself Go, Do You Remember och The Light From One. Nästa vecka sänder vi alltså från Umeå och då spelar Muhammad Ali live. Och två veckor framöver så kommer alltså Caligula och Little Jinder. Dansant elektronisk musik som är väldigt spännande att lyssna på. Musikguiden i PT Session är slut för ikväll. Vi vill tacka Arne Brun och hennes fina band. Det är en fantastisk publik och våra lyssnare för ikväll. Hoppas vi hörs snart igen. Tack så mycket! Det här är P3 Sveriges Radio och vi älskar ny musik. Nu blir det Ekonyheter. Kul att vara och spela för det. Jag gjorde ju en sån otroligt kärlekshitta i pausen där. Den svenska, ni vet, Vurma. Det roliga är att Vurma är ett ord som jag inte helt vet om tidigare. Jag tycker det var väldigt fint. Det kanske är helt fel. Men det låter väldigt fint. Det är så fortfarande, jag har bott här några år nu. Men ibland luckar jag upp det. Jag bara såhär... En känsla var det, men det är egentligen inte kanske. Jag ska fråga bandet efter. Hoppas det är snuskigt. Nu ska jag köra en snuskelåt. Det här är en kärlekslåt. Ni får jättegärna vara med i slutet. Shivers and sighs, oh, the breathing from your mouth through mine got high on this hunger for one more time. Lover of mine, I kissed you. I felt so tell this tale. Now I won't believe.
tack hörni. Tusen tack. Ha en jättefin kväll och tack för att ni kom. Kom på cirkus när vi spelar där i april. Så from all of us to all of you.